herregud, jag har ju ingen röst. God dagens, jag är just nu i Prag med Ebba. Och vi kom hit för ungefär 3 timmar sedan. Och nu sitter vi bara någonstans och har tagit en öl. Jag har tagit en drink som smakade som en vidrig grogg. Jag har ingen röst kvar efter midsommarhelgen. Men jag jobbar på det. Jag har inte fått checka in på hotellet än. Det kommer vi få göra 2 och klockan är 11 nu. Hur känns det? Semester? Ja. Jo, det känns väldigt bra. Det känns väldigt bra. Ja. Ja. Vad skönt. Vi har haft lite otur med vädret. Det kommer några skvättar. Men nu sitter vi under så det spelar ingen roll. Tror på en i början, får man säga vad man tror om resan. Ja. Fantastisk. Kan du hämta hjälp? Alltså jag sitter fast i hissen. Ebba, dörren går inte upp! Ja, jag får... Vad trycker? Vad gör jag då? Nej, för det är jag! Nej, men det här är inte kul! Nej, jag vet, men vad fan ska jag göra? Jag kan inte titta på honom. Mm. Nej, Ebba, du lämnar inte mig! Men jag ska gå ner och försöka få ett nummer, alltså bara... Ebba, jag trycker på den här... Den trycker jag på nu. Vad fan, alltså ser ni dörren bak framåt? Ebba, det här är inte kul! Nej, jag vet inte. Men tänk om hissen bara rasar! Går inte att få upp den här? Alltså, vi skulle gå iväg till hotellet och nu är jag fast i hissen, alltså... Hur går det? Ja, men jag håller på att pissa på mig. Håller de på att ringa eller håller de på att få ner mig? Jag kan ringa någon som kan ner dig. Hur lång tid kommer det ta, Ebba? Jag vet, jag kommer aldrig trött. Men så får han en som hjälper oss. Ja, det är lugnt. Du ringer. Pratar han på tjeckiska eller på engelska? Alltså, det här händer inte. Det händer inte att jag fastnar i en hiss i Tjeckien. Jag vet, det är helt sjukt. Jag vet inte hur jag ska komma ut. Vadå, jag vet inte hur du ska komma ut. Så kan du inte säga. Ja, men han har inte sagt någonting än. Kommer jag komma ut, men jag vet inte hur. Nej. Hjälp oss. Annars får jag ringa polisen. Ja, det får du ju faktiskt göra. Ja. Alltså jag gick ju bara in för att min väska stod ju kvar och dörren bara smällde igen med en smäll. Ja, men det är så att jag tyckte att det var en stegrensdörr, så jag har inte fightat det. Det var stenhårt. Ja, jag fattade ingenting. Jag bara oj, och sen kom jag inte ut igen. I think she's upstairs. I think, ja, jag är upstairs på 3:e våningen. Vad har du? Nej, ingenting. Sofia? Ja. Nu kommer jag upp till dig. Ja, bra, jag hör dig i trappan. Ja, men jag har redan upplevt in min väska på rummet. Ja, oh, schysst. Bra service du får. Nej, ja. Hej. Så, kommer du hit ofta eller? Hon ska aldrig komma hit. Men, var är han då? Ska jag prova att öppna dörren igen? Nej, det gör inte. Nej. Du trycker ingenstans nu. Nej, jag trycker ingenstans. Vad har han sagt då? När kommer han? Jag hör sirener där ute. Säg inte att sirenerna är på väg hit, Ebba. Alltså, det är så jävligt. Skämtar du med? Är sirenerna på väg hit? Nej, Ebba, sirenerna kan inte vara på väg hit. Nej,
Sirenen är på väg hit. Det är ett jävla skämt. Kommer de nu? Nej men gud, brandmän! Nej men alltså... Ja, nu kommer två brandmän här. Är det två brandmän? På riktigt? Okej, jag är ute i det fria. Det var ett turbulent halvtimme när jag fastnade i hissen. Ja, det var ja. Det var helt sjukt. Alltså, brandmännen kom liksom med sirenerna på. Men nu har vi i alla fall ätit på restaurangen som hjälpte oss. Eller ja, som hjälpte mig ut. Som kallade dit brandmännen. Och vi lämnade vårt bagage där också. Det var lite, ja. Det kan gå hur som helst. De kanske tar vårt bagage, vi vet inte. Där eller där? Jag vet inte. Ja. Vi tänkte i alla fall gå och typ dricka någon öl nu eller någonting. Vänta in rummet får vi inte först. Timme. Klockan två ska vi få rummet. Det var det som var grejen. Vi gick till, alltså vi har bokat lägenhetshotell. Så vi gick dit och skulle kolla om de var där, alltså i receptionen. Men det var inga där och det var då jag fastnade i hissen. Om en timme så får vi rummet. Då blir det kanske en ny uppdatering. Ja, då blir det en ny uppdatering. Vi tar ju inte hissen, det säger jag bara. Då kommer de inte hjälpa oss en gång till. Oj. Jag såg inte den där. Nu har vi kommit fram till vårt hotellrum. Och alltså det är så fräscht. Här är liksom duschrummet. Så här ser det ut. Jag ska ge en hel rundtur på hela lägenheten. Och det är som sagt inte ett hotell utan det är typ så här lägenhetshotell. Så här kommer man alltså in. Och här inne har vi sovrummet. Här ska vi sova. Alltså. Och här är garderoberna. Alltså. På riktigt. Ja, här är då en garderob. Här kan man hänga in kläder. Nice. Här ute har vi balkong. Hallå. Alltså. Här har vi balkongen. Här kan vi sitta på balkongen och ha det nice. Och sen så går vi ut igen. Då kommer vi in här på toan, tror jag det var. Ja. Här är toaletten. Och sen här är vardagsrummet. Har du fått igång Netflix? Ja. Så här är då köket. Matbord. Soffa. Ebba. Fåtölj och tv. TVn är så sjukt stor. Och vi har Netflix i tvn. Men vad fan skulle jag kolla på Netflix egentligen? Men det är... Nej men det är grymt att ha ändå. Ja, det är trevligt. Så här bor vi nu. Tills på fredag. Och idag är det måndag. Nu tänkte vi, klockan är 2:30 så nu tänkte vi faktiskt ta en liten powernap. Eftersom att vi har varit uppe sedan klockan 3 i natt. Och sen så ska vi duscha och sen ikväll ska vi be oss ut och typ bara käka något riktigt gött. Dricka lite öl och vin och sånt. Men ja, alltså det här var ju över min förväntan. Alltså aldrig. Titta på golvet. Det är såhär fisk. Fint. Det är min favorit. Det är grymt. Nu ska jag fan ta mig i rygga, ta lite hörlurar och sova lite. Ja, nu blir det att sova. Men du måste gå för mig.
Har de dukat till middag? Det är grymt. Det är grymt. Gud, så skönt. Godnatt. Vi ses om några timmar. Okej, nu är klockan 7:30 och jag trodde precis att kameran hade gått sönder, för den gick verkligen inte igång. Men nu lever den och jag lever också. Ebba, lever du? Ja. Vi har sovit i typ 2,5 timme och har bytt om och ska be oss ut och äta någonstans. Och alltså, för det första är min röst så här hes, och sen är jag så himla ont i mina bihålor. Men nu kör vi. Let's do Prague. Vem var det du sa det till? Du sa det till någon. Let's do Prague. Vem sa du det till? Receptionisten. Nej, men ska vi gå och äta? Ja. Bra. Snygga tofflor. Tack. Fick dem om hotellet. Jävlar, vilket stim. Men varför går man som guidad tur här igen? Jag vet inte. Gud, vad underifrån jag kom. Ja, men excuse me, nu då? Hej, nu har jag köpt en glass för min hals. Skitgod. Vi är, filmar inte omgivningen. Vi är någonstans i Prag, vet inte vart. Men det är grymt. Ja, det är grymt. Ner med en liten, vänta. Så. Nu är den underifrån igen, Ebba. Så vill du ha det? Så vill jag ha det. Vi är på väg tillbaka till vårt hotell. Vi tänkte gå in på ett supermarket och köpa vatten, öl, vin. Och sen tänkte vi faktiskt sova. För det har varit en tuff dag i och med att man fastnade i hissen. Man låter så här. Men ni har tagit imorgon. Och då blir det nog lite mer strosig. Vi upptäcker lite mer kanske. Mm. Om det är grymt. Det tror jag också. Mm. Ska du säga hejdå eller hörs du mer ikväll? Ja, men jag vet inte. Jag tror vi kanske hörs imorgon. Eller? Ja, det blir bra. Det blir bra det. Hejdå.